Tjena nu! Ta med luvan lite så jag syns. Idag är vi ute i skogen igen. Ska laga en kolbulle. Får vi se hur det går. Så det låter det intressant så häng med! Idag är det lördag den 30 januari. Det är så här 6 grader varmt. Solen skiner idag. Fantastiskt väder. Ja, jag kunde inte ligga kvar hemma i soffan. Jag var tvungen att ge mig ut. Ja, underbart. Ja, så det är. Då har vi kommit fram. Idag blir det ett av de vanliga sådana där vandringsmat som jag brukar göra, torkat och sådär. Jag ska stänga igen jackan lite mer. Idag blir det kolbulle som jag sa i förut då. Och det gör vi ju på öppen eld. Så. Dagen till ära så har jag skaffat lite nya prylar här. Det behöver man göra ibland för att få lite spänning och lite sådär. Den här är ju gammal, det är min gamla kaffepanna. Skaffade mig en ny stekpanna. Det är ju gör bra att ha. En sån. Jag hade ju en annan stekpanna förut som jag hade sågat av handtaget sådär på för att få plats med i ryggsäcken. Men det här är... Det blir nog bra. Så. Och till elden så skaffade vi oss en firebox. En bushbox large i titanium. Så. Och då behöver man ju ha lite ved och sådär också. Och eftersom jag har varit lite sjuk och sådär så jag orkar inte plocka ved i skogen idag utan jag förberedde lite hemma. Då ska man ju ha dem så de passar här i då va. Så gör vi en sån liggande eld. Så ser man in i den kommande. Och så tänder vi uppifrån, inte nerifrån. Det var någon som sa att när man gör så här så brinner det ungefär en halvtimme. Vi får prova det. Jag har som sagt inte gjort det. Jag vill ha lite näver här. Det får bli bra så. Vi fuskar till det och tar en sån här firestarter också. Det brukar gå bra.
medan vi väntar på elden ska gå färdigt där. Då kan vi göra i ordning. Göra i ordning våran mat då. Jag har förberett hemma, men det behöver man ju inte bära med sig vatten så om man är ute. Kan man ju ta ute. Till det här receptet nu då har jag 2,5 deciliter vatten. Jag har 2 deciliter mjöl och en halv, ja, lite mer än en halv tesked salt. Det blir ju som en liten pannkakssmet. Sen har vi lingon och vi har en klick smör som vi ska ha sen. Det lägger vi där så länge där. Det är lite kaffet sen. Så. Stekspade. Det är väl det man behöver. Då tar vi den vi kan få i mjölet här nu då. I den. Man kan ju laga det, ruska det i plastpåsen med om man vill. Och man kan ju även göra degen hemma också. Om man inte ska gå så himla långt. Men den kan bli lite geggig om den... Och den står för länge. Nu skakar vi den. Det är som en pannkakssmet fast utan ägg och mjölk. Den får stå där. Här glömde jag ju säga. Vi ska ju ha bacon, eller inte bacon, vi ska ha fläsk. Tärnat fläsk. Jag köpte färdig. Vill ju inte stå och hacka för mycket här ute i skogen. Kan man lägga på stekpannan. Det brinner bra där inne ändå, eller? Jajamän. Fantastisk fart i sån här. Aldrig använt en sån förut. Stekpanna har jag ju givetvis använt. Då lägger vi på fläsket innan det är varmt i pannan. För då fastnar det inte lika lätt. För då hinner det släppa lite fett. Jag håller grejen här lite här. Jag ser. Lättare att gå ner på knä. Så kan man lyfta pannan lite ibland, men så blir den inte för varm. Ska ju inte bara bli en stor brännskada alltihopa. Det ska ju bli god mat, hoppas man. Här kan man ju ha med sig i ryggsäcken ett par dagar om man vill ute. För jag menar, fläsk det är ju rökt och i ordning liksom, så att det klarar ju sig ett par dagar. Kanske inte om det är jättevarmt ute, men lite lagom. Perfekt mat att göra så här när man kanske är ute några stycken och träffas. Kan man överraska dem och ha med lite sånt här. Köpte den Bushboxen. Det är ju en sån titanium då, så den väger ju nästan ingenting. 250 gram någonting tror jag det var. Så det är ju inte mycket. Och så, ja, stekpannan är ju lite tyngre då. Den väger där halv kilo. Smiter lite fläsk här för mig. Ungefär 150 gram fläsk hade jag där.
härligt att få vara ute. Ha. Vilket väder vi har. Och det som är bra med de här bushboxarna är ju att man behöver ju inte släpa med sig ved hemifrån egentligen. Man bryter av lite torra grenar på träna, ner till på träna. Bryter av dem, stoppar i dem. Alltså det är fantastiska grejer det här. Det brinner fint. Jag är med ett par sådana här. Så. Ja, det var bättre. Kom det upp där blev det lite mer så elden kunde fara runt lite. De ska man ha på. Vi kastar i en klick smör. Ja, vilken god värme det är. Fantastiskt. Då tar vi våran mjöl och vattenmix här då. Slår vi på den. Blandar vi det lite så här. Så det blir lite jämnt fördelat. Oj. Det är bra fart i den. Det blir varmt ur den här bushboxen.
Syntes det? Ja, det kanske syntes där när jag vände. Det var inte lätt. Kör den lite till på den här sidan. Jag har satt sig ganska bra i pannan faktiskt. Lite, kanske är lite för hög värme. Smakar gott i alla fall. Jag röker rätt på mig här igen. Jag tror faktiskt den är färdig. Vi sätter på kaffet istället. Bra. Och lite lingon. Oj. Ja, det är lite primitivt att laga mat här ute i skogen. Nu ska vi smaka på det här. Det är helt fantastiskt. Tar man med det här och bjuder polarna på så blir man genast kung. Det kan jag lova er. Idag kör vi lite cowboykaffe. Kör fyra matskedar. Måste bara ha en liten pinne där och vara beredd med när kaffet börjar koka. Så det inte kokar över. Det brände sig ganska rejält i pannan där, men får jag lägga den i blöt. Ett tips när man har såna här prylar man har med sig ute och man eldar och sånt, när man ska göra rent dem, spola upp vatten, varmt vatten i diskbaljan hemma, och vad heter det,
Nu börjar kaffet koka. Och så låter det ligga i några timmar. Elden har nästan dött ut. Ja, men låta det ligga i några timmar och sen kan man göra rent om en liten borste eller något av alltså. Det brukar få bort det mesta sotet i alla fall. Så får kaffet sjunka ner lite där. Det var gott. Det var länge sedan jag hade kokekaffe. Jag får nog bära hem med mig lite oftare. Det är gott. Skål på er. Så där var han mätt och belåten. Det var riktigt gott med kolbulle. Det är ju nästan som fläskpannkaka. Ja. Kolla, man tar en liten promenad hemåt här då. Så ni som gillar detta, glöm inte att prenumerera eller sätta en tumme upp, ni som redan prenumererar. Kommer bli lite mer så här matlagning utomhus. Inte bara vandringsmat som är torkad, utan lite sånt här med. Så att, fått lite frågor på det, så att får vi se till att göra det då, eftersom folk frågade efter det. Det viktiga är ju att vi är ute i skogen och på fjällen och är utomhus helt enkelt. Ja, det var allt för den här gången då. Tack så mycket. Vi syns i nästa film. Hej då!